Men tja, vi är tillbaka på Bra Värld och idag hade jag tänkt att bygga lite till på staden. Och så är det. Jag ska ha lite sten. Så hugger vi bort här. Så ska jag bygga en liten stenväg ut här. Sådär. Ja. Här ska huset vara, tycker jag i alla fall. Där ja. Nej, inte fel. Där. Sådär. Nej, lite fel. Vad är det? Det var bara lag. Ja, så är det. Spaden är så himla smal. Jag hinner inte med och hugga med den. Det är jobbigt. Ja. Där. Där. Och här ska jag huset. För långt fram, så där i trädet. Har jag någon och där gjort. Så där är jag. I alla fall, jag bygger vidare. Kanske inte bygger hela huset när jag spelar in. För det kommer vara rätt stort. Och jag kommer bygga till det väldigt mycket. Så jag kanske hoppar över lite och så spelar inte in allting. Så jag kommer bygga övergången där det blir jättelitet. Där. Jag kanske bara ska till den trappa här upp, utomhus. Och sen går upp till en stor, som den där. Ja, jag kan bara trappa. Så där. Så. Och den ska inte här, ska inte vara så himla långt. Vidare. Så, kanske så, kanske här ska plattan vara. Den ska vara väldigt bred. Jag får nog hugga ner några träd. Så, där. Så. Så jag kommer ner på ljud här. Ljud av. Ja. I alla fall. Ja, men jag bygger vidare. Det ska vara som en stenplatta med massa hus på. Som i Alexanders värld, fast lite mindre. Jag kommer inte räcka med sten, för det kommer att vara mycket, mycket större så här. Jag kommer inte vara särskilt bred, bara rätt lång, så man får plats att liksom gå mellan husen. Och husen kommer inte vara speciellt stora. Nu kommer jag till några träd, och då måste jag ta bort dem. Där, sucks.
Så är det. Renovera träden. Och det började dags att avsluta. Jag kanske kör en minut till. Två steg. Nu är det bara. Och där fanns en kvar. Där. Hugga träden. Jag väljer bra yxan. Så. Så, nu ska vi bygga vidare på stenplattan. Det kommer inte räcka alls. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jaha, jag har mer sten. Jag har jättemycket sten där nere. Eller där nere när det är portalen här. Så där får dugan nu. Jag gör en till sak. Så. Så. Där. Världen börjar bli väldigt stor. Och nu är det 7 minuter och 3 sekunder, så jag tar och säger hej då, ses i nästa avsnitt.